Hi, welcome back to another video here on the channel. I'm Ludwig Niederbach. If it's your first time here, you should consider subscribing to the channel. I haven't done any POV walks in a long time. And when the snow fell, it felt like a good opportunity to make one. And these videos are fun to make and they're easy to make. So hope you like this video. If you do, leave a thumbs up. And I hope you enjoy watching it as much as I did making it. Jag vill bara gå runt, okej? Okay? Ja, jo, men jag... Hur ser det? Någon som kommer i vägen. Lampjävel. Här. Lina. Vill du ställa dig där? Vill du ställa dig typ under trädet och titta upp på det? Chop, chop. Snyggt. Mm.
Klar? Stå still. Ja, stå still. Vi kommer ner. Ja, så är det. Ja. Ja, vi går. Det är fint. Superhärligt stanna. Det gick att flumma så att jag gick ju in i det.